9! Det är parningar, 9! Ja, så upp där, vi är sista varvet nu då, kom igen nu då! Oh, oh, oh! Och vi går i mål strax, vi skriker! Yeah! Nej, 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 backa! Backa, Hans! Fan! Man kan säga att det var nära, väldigt, väldigt nära. Fan! Yeah! Han går under namnet Backa Hans! Hur känns det så här efter loppet? Det känns skitbra, kolla nu, nu kör jag R-varv, jag sprätter! Allt möjligt. Jävlar vad roligt. Har du kört radiostyrd bil mycket eller? Absolut, ja, det är det jag gör. Kolla, ja, kolla. Det är så här man gör. Kolla grabbar. Det är lite bränt här, men det är okej. Okay. Wow!